Runar.com i verkligheten igen. Befinner mig just nu i en rondell. Tjena rondell, Runar. Ska du verkligen bygga en rondell i Kroklund? Är det verkligen genomtänkt det? Nej, jag tycker inte det, hör du. Sen måste jag säga, det här är den rondellen jag är i nu. Det är rökerirondellen den. Och svänger man höger ut mot Jomarna som är på väg till nu, så kommer man ju faktiskt i flera rondeller som jag inte riktigt har förstått hur man har tänkt, om man ska vara riktigt ärlig. Den här som är vid Dalbo, den är jättebra, för där var det jättesvårt att komma fram förut. Men den följande, bredvid den här macken, va? Inte slukt på en fläck och ha en rondell där, inte Runar. Underligt. Men tänk om på det där med Kroklundsrondellen. De kostar ju trots allt så otroligt mycket. Och ska man bygga en rondell, bygg den vid infarten till IT-byggen, vid den nybyggda tekniska verken, som för övrigt det och en skam på Torrlande också. Så fint hus ska man inte ha för att beställa jobb av privata aktörer, som egentligen tekniska verken borde göra. Inte ha så mycket egna maskiner och hyra ut maskiner, gör dem till höger och vänster och fram och tillbaka. Så företag som försöker livlära sig på att hyra ut maskiner har svårt att få allting att gå ihop. Och många företagare som skulle kunna fixa och dona grejer och klippa gräs och fixa, där de konkurreras ut av tekniska sektorn i Mariehamn. Men i och för sig, jag bor ju i Jomala där, så ska jag väl inte lägga mig i det så mycket. Det där får ni väl göra hur ni vill, Mariehamn. Rösta på någon klok person i kommunalfullmäktige, så kanske de kan styra upp lite. Nu närmar jag mig den här rondellen som jag inte förstår. Jag menar, den kostar ju säkert hur mycket som helst att bygga. Men varför är den här, Runar? Va? Ja, du tittar på Fille.com i verkligheten i bilen idag. Med säkerhetsbälte, hållande hastighetsbegränsningen. Hej hej, där var det folk som hälsar samtidigt. Och jag återkommer med mera info framöver. Ska vi köra en liten kort reklampaus då? Ha det så bra, jag syns snart igen. Hej då!